det här är en kaja och den är skitom. Och den är vild. Och den är vild. Så jag hade Tom. Och så här flyger han. Och föräldrar flyger på. De är arga, vi ska snart lämna tillbaka. Men så här flyger han bara. Han är inte så bra på att flyga. Sen kan han, nu filmer är du själva där han kan stå, sådär. Han kan stå på folks axlar. Och det stå på folks axlar. Och han kan stå på folks huvuden. Och han kan ligga ner och stötta. Och han kan stå på mitt huvud. Och han brukar bajsa på mig. Det här ska jag i alla fall ut på YouTube. Och så bajsar han. Titta namn, Sara. Kompar. Hoppas att han kåkar då. Det är en kåka. Herbit. Mina föräldrar flott. Han hackar på rutan. Pip, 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 pip. Fåglar som flyger. Kolla nu, kolla. Han skrek. Där hörde man hur han skrek. Han låter gåva. Skitcoolt. Alltså. Åh, hejdå. Hejdå, hejdå. Hejdå. Vi ses i nästa video av fågeln.